Känn dig som hemma är ju namnet på det här framtidsdokumentet. Ni kan väl snabbt bara sammanfatta de fyra områdena? Det är fyra områden som spänner över inkludering, vi pratar ekonomi, vi pratar samverkan och vi pratar digitalisering. Just det. På vilket sätt ska museerna arbeta med det här dokumentet? Hur ska de använda det? Vår förhoppning är ju att detta ska kunna vara en inspiration, ett underlag för den utvecklingsdiskussion som jag vågar säga en majoritet av våra medlemmar just nu är inne mitt i. Det är ett sätt för dem att fokusera, att få en omvärldsspaning men också få lite inspiration och ett utgångspunkt för en diskussion, för det här ser olika ut bland olika av våra medlemmar. Vi tänker ju också att det här kan vara ett sätt att ta hjälp när man diskuterar med sina huvudmän och andra typer av bidragsgivare, att visa på att det här är de områdena som vi måste jobba med framöver och som kräver resurser. När jag pratade med David Fleming så frågade jag om alla kompetenser. Han sa ju att han saknade, det fanns många kompetenser som saknades på museerna. Det var hans tolkning. Och den han längtade mest efter att utveckla, det var kommunikation. Håller ni med om det när det gäller de svenska museerna också? Både och. Jag tycker att vi har utvecklats otroligt mycket på det området. Samtidigt så är det så här, vi lever i ett samhälle där kommunikationen går så snabbt. Kanalerna blir så många. Och det finns så olika aktörer. Och här gäller det att hela tiden faktiskt ha koll och kunskap. Och det är ju en utmaning för oss, inte minst ur ett resurssynpunkt. Att klara av att finnas i det här bruset och ta plats. Jag tror att vi har väldigt kompetent kommunikationspersonal på allra flesta museerna som har lite fler anställda. Jag tror kanske att i Sverige handlar det väl mer om att man måste respektera varandras kompetens. Att de som är experter på föremålen, de är experter på just det, och de som är kommunikatörer är experter på just det. Men kompetensen finns, skulle jag säga. Säger Yilmaz från Rättviseförmedlingen. Hon talade om att man i museisektorn är dålig på mångfald. Vad säger ni om det? Ja, men det vet vi ju. Det har ju kommit flera rapporter efter varandra som visar det, att vi har sämre resultat när det gäller vilka som arbetar i våran sektor än vad andra sektorer i samhället har. Och det man har sett nu och visade på en undersökning förra året, det är ju att vi också försämras, det vill säga att mängden personer med olika erfarenhetsbagage faktiskt minskar i kultursektorn, och det tycker vi är allvarligt, och där sticker dessutom museerna ut. Vad beror det här på då? Jag tror att det beror väldigt mycket på det som CR pratar om, att vi bär på en lång rad idéer om vad som är kompetens och vad vi behöver. Men jag tror också att det är en resursfråga. Vi ser ju inte minst att resurserna har minskat, kanske på de regionala sidorna framförallt. Och det är klart att det är svårare att bredda sin anställningsbas när man har minskade resurser till exempel. Men det här är utan tvekan en viktig fråga som vi har högt på agendan och som väldigt många diskuterar just nu. Sen vägarna dit, det är inte helt enkelt. Men det får inte heller bli det här försvaret. Se, här var ju på de här frågorna rätt bra tycker jag då, va? Vi får passa oss för att hamna i en försvarsställning där vi förklarar saker och ting.